Hej och välkomna till Pingispågarna. Det är ett nytt bordtennissamarbete som kommer att bedrivas online. Och det är jag, Tora Skoglund, och så här med min tränare kollega Christian Björklund. Och vi valde det här med Pingispågarna då, för vi är två skånska bordtennisprofiler. Och vad jag som inte är så förvandlade, det är så svårt att spela en pojke. Det stämmer, alltså. Välkomna till kvällens avsnitt av vår uppskattade serie Tips och Tricks. I kvällens avsnitt ska vi gå igenom lite fiskövningar. Vi har ju tidigare varit inne på hur det kan se ut när man fiskar. Övning nummer ett. Backhandfisk mot 75% av bordet från backhand. Jag som fiskar här, jag ska försöka och hitta ett läge här och komma in i bollen och ta övertaget. Övning två. Backhandfisk mot hela bordet. Andra sidan får bara spela föran. Jag som fisk, jag ska bara vara passiv fiskare. Jag ska inte som i förra övningen försöka komma in igen, utan här ska jag bara passivt fiska. Flytta bollen över hela bordet så att den andra då, William är, han får jobba framåt och bakåt hela tiden. Vi åker gärna ut till fler klubbar och besöker, så det är bara att gå in via vår hemsida och kontakta oss. Bra avsnitt tycker jag, bra med de här killarna. Lite backhandfiskträning behöver de, men det är bara att fortsätta och kämpa på med det. Vi har ju också ett tidigare avsnitt där vi går igenom backhandfisken, så kanske William och Loa går in där och tittar och försöker fånga upp, kunna förstärka sin backhandfisk. Tack så mycket för att ni tittade. Glöm inte att prenumerera på oss om ni gillar vad ni ser. Tack snälla ni för att visa ett intresse.